idag. Har vi spännande nyheter här på Sveklockers extra kanal, eller hur Jonas? Vi har köpt en kaffebryggare. Det har vi gjort. Vi har som ni alla vet en kaffemaskin. Den blir vi lite trötta på ibland för att den säger sätt i eller rengör uppsamlingsskålen. Ja, inte bara olika. Och så säger den fel F71 också. Vilket fast mest. Vi behöver en backup. Så vi har köpt den här besten. Det handlar om en Ferrari-modell av märke Andersson. inte nog med det. Den är gjord i äkta plast. Jag har svurit att jag aldrig ska köpa en produkt som det står Andersson på. Det står men, Andersson på den. Det gör tyvärr det. Man får med två stycken termoskannor. Ja. Alltså inte en, utan två termoskannor. Och då har Andersson varit så bra att man har sparat lite pengar här. För när man har termoskannorna räknat ut, då behöver man inte ha någon värmeplatta här. Utan det är bara plast här. Ja. Så då har vi sparat några kronor. Det är ju bra. Så vi tänkte vi skulle göra lite kaffe här helt enkelt. Ja, absolut. Jag har förberett faktiskt och haft vatten i. Ja, okej. Okay. Då behöver vi alltså bara det här svarta pulvret. Ja, pulver. Vi pratar väldigt högt och tydligt för att det ska höras bort i kameran som står en bit bort. Nu ska jag lista ut hur man får på den här även också. Jag tror att man sätter på den och skruvar. Jo, jag med sols. Ja, men ja. Nu sitter den som aldrig förr. Vad bra. Så. Har vi nämnt vad den kostade? Nej, jag tror inte. Den kostade alltså 400 kronor. Och då får man alltså två termoskannor. Två. Dubbelt upp. Man får inte Zoegas Person Colombia på köpet dock. Den får man köpa på till exempel Hemköp. Där man även kan köpa filter. Herregud. Gud vad du spiller. Men någon har begravt. Det här var ditt fel. Det var i och för sig jag som gjorde det igår. Ja. Men vad ska man, annars kommer vi tappa bort kaffeskeden. Ja, verkligen. Nu måste vi gräva upp den som någon form av gruvarbetare varje gång. Värt att notera att vi har två kaffeskedar också, för vi köpte ett tvåpack. Vi vet ju hur det brukar bli. Saker försvinner. Det kan hända att jag har tappat bort med det då. Hur många koppar har du lagt på? Jag tror det här att det är sex. Ja, jag tror också det. Eller min interna räkning. Åtta. Så det kan ju aldrig bli för mycket kaffe ändå. Det är en jäkla massa kaffe. Ja. Kör igång den här västen. Pang. Bang. Go for it. Ding. Så det var det. Det var egentligen allt vi ville säga. Ja. Nu kan vi göra kaffe kannvis. Precis. Det är alltså en liter kaffe per termoskanna. Och ja. Man får alltså två termoskannor med den här. Ja. Kvalitetsprodukten.